här klippet har anpassats för att kunna visas på YouTube. Sök efter Rollspelsroger i din favoritsökmotor för att hitta hela klippet på andra plattformar. Hej allihopa! Roger här. Sen min video om gratisprogram för datorer har jag utforskat motsvarande sak för Android-telefoner. Jag tänkte dela med mig av det bästa jag hittat. Allt från appar som sparar på batteri till hur du slipper reklam på nätet. I slutet av klippet kommer jag visa hur du kan installera dem från en enda app. Då kör vi! Behöver du program för att kunna spela musik och film lokalt i mobilen ska du kolla in mediaspelarna MPV och VLC. MPV är enkel att använda. VLC har funnits länge, vilket innebär att det fungerar även på äldre system. I regel så använder jag till exempel MPV för att titta på video lokalt på min enhet och VLC för att lyssna på poddradio, ljudböcker, musik och så vidare. Visst vore det lättare om allt du är intresserad av på nätet kom till dig istället för tvärtom. Med Really Simple Syndication, förkortat RSS, är detta möjligt. Tekniken har funnits sedan 90-talet och du använder den genom att ladda ner en app eller ett program som kan nyttja tekniken. I min mobil är det Cappy Reader. Gå sedan till en hemsida med något du vill följa. Det kan vara poddradio, vetenskapliga tidskrifter, bloggar, videokreatörer, ja, nästan vad som helst. Om du inte hittar en RSS-länk på aktuell hemsida, sök runt på nätet efter det och lägg till sökordet RSS. Ett annat sätt är att kopiera sidans länk och klistra in den sen via rsslookup.com. Har sidan RSS någonstans får du troligen tillbaka en ny länk som du kan mata in i din RSS-läsare. Och nu kan du ta del av det du vill följa därifrån. För att summera. Det tar lite tid att skapa och sortera ett RSS-flöde. Men när det väl är klart kan du hålla dig uppdaterad på ett tidseffektivt sätt utan en massa reklam eller distraktioner. I slutändan tar du del av endast det du vill ta del av. Och förresten, det finns RSS-läsare för datorer. Vissa tillåter dig föra över flöden du skapat från ett program till ett annat. Notera att ett flöde exporteras som en XML-fil fastän det står exporteras som OPML. Men det går att importera den som den är. Om du vill skicka filer säkert från ett ställe till ett annat är Wormhole som gjort för dig. Appen är en förgrening av projektet Magic Wormhole och den fungerar så att först väljer du från en enhet vad du vill skicka. Tillbaka får du en unik fras eller QR-kod som du ger till den andra parten. När den personen sedan matat in koden i sitt program får hen en liten summering vad filen heter samt hur stor den är. Om mottagaren sedan accepterar filen skickas den sedan krypterat mellan enheterna, så länge ni har tillgång till internet på båda sidor. Till exempel, på min Linux-dator använder jag ett program som heter Warp. På mobilen använder jag Wormhole, och eftersom båda utgår från Magic Wormhole-protokollet fungerar de utan problem med varandra. Skulle du skicka en fil på distans är det bara att skicka frasen till personen som ska ta emot filen, om det nu sker muntligt, via sms eller på något annat sätt. Det tar längre tid att skicka större filer, men så vitt jag kan se finns det ingen gräns på hur stor en fil kan vara. Att använda din telefon för samtal, skicka sms eller e-post är tekniker som aldrig utvecklats med din säkerhet och privatliv i åtanke. Nya telefoner och datorer kommer dessutom nu för tiden med inbakade AI-system som kan övervaka nästan allt du gör. Men det finns alternativ som försöker motverka detta. Ett exempel är Molly. Det är en gratis app där du kan skriva meddelanden, dela historier, ha krypterade samtal via internet, med mera. Koden bakom Molly är öppen och den fungerar tillsammans med personer som använder appen Signal. Molly blockerar dessutom aktivt att spela in vad som syns inne i appen, vilket minskar risken att någon spionerar på dig, till exempel AI. Men den funktionen kan avaktiveras, vilket jag gjort nu för att kunna visa hur appen ser ut. Så var försiktig med vad du delar med dig av. Detta är förresten en bra regel att följa.
oavsett vilka digitala plattformar eller verktyg du använder. Jag ska även nämna att det finns liknande alternativ som går att använda för att öka din integritet, såsom Session och SimpleX, beroende på var du befinner dig och vad dina behov är. Titta på det här klippet för att lära dig hur du kan få andra att bry sig om säkrare kommunikation digitalt. Länk finns nere i beskrivningen. Nästa kategori är webbläsare. Låt mig börja med att säga att det finns inga perfekta webbläsare. Alla har sina för- och nackdelar. Så använd gärna olika webbläsare i olika syften. Till exempel har jag en webbläsare för fria sociala medier jag använder. En endast för mitt YouTube-konto, en annan för bankärenden, en annan när jag söker efter saker på internet och så vidare. När det kommer till mobiler finns det i regel 2 webbläsare jag rekommenderar. Brave är för de som vill kunna gå ut på nätet som vanligt, samtidigt som du slipper irriterande reklam från tredje part. Brave Softwares affärsmodell, företaget bakom Brave, är att visa riktad reklam i utbyte mot kryptovaluta. Är du inte intresserad av sånt är det bara att avaktivera den delen i webbläsarens inställningar. Företaget bakom Brave har dessutom hemsidan talk.brave.com där du kan ha videosamtal med upp till 4 personer, gratis. Brave Talk är en förgrening av Jitsi och du behöver inte Brave för att kunna använda tjänsten. Allt som krävs är en hyfsat modern webbläsare. Så om du startar ett samtal är det bara att dela länken med någon du vill videosamtala med och sen låta dem komma in i samtalet. När alla som ska prata väl är på plats i Brave Talk bör du skapa ett lösenord så att ingen utomstående råkar komma in under samtalet. Bara ett tips. Ett annat alternativ är Firefox Focus. Focus, eller Firefox Klar om du bor i ett tysktalande land, är en version av Firefox där många funktioner har tagits bort, till exempel bokmärken. Samtidigt som den kommer med de senaste säkerhetsuppdateringar från Mozilla, företaget bakom webbläsaren. Focus kommer förinställd för att minska att information om dig läcker ut på nätet. Dock skickar du till Mozilla en del information om dig. De säger att datan är anonym, men det går att stoppa den datainsamlingen i webbläsarens inställningar. Du kan även göra appen säkrare här. Det kommer ofta dock till priset att hemsidor inte fungerar som de ska, eller fungerar alls. Men då vet du om hemsidan använder verktyg som kan spåra eller samla in data om dig. Du kan förresten skapa upp till 4 genvägar som visas när webbläsaren startar, eller när du trycker på soptunnesymbolen i övre vänstra hörnet. Du kan också gå till en hemsida och välja Lägg till på startskärmen om du vill komma åt den snabbt. Om du har flera e-postadresser för olika ändamål, till exempel en för jobb, en för privata kontakter, en för internetköp och så vidare, ska du kolla in Thunderbird. Den finns både för datorer och mobiler. Mobilversionen är ganska ny, men det är det bästa fria alternativet jag hittat för Android-telefoner, som även fungerar med jobbmail. Har du Thunderbird sedan tidigare på en dator kan du enkelt föra över dina e-postadresser och kontakter med hjälp av en QR-kod. När vi ändå talar om QR-koder, låt mig presentera Binary Eye. Appen låter dig skanna en QR-kod samt liknande koder och sen visar den vad koden länkar till. Detta är händigt för att förhindra nätfiske eller bli lurad i allmänhet. Litar du på länken kan du öppna den via en vanlig webbläsare eller testa den i en anonym webbläsare, till exempel Tor Browser, för att se att länken inte innehåller något som kan skada dig. Om du behöver dela en bild från en mobil kan du låta den först gå via Scrambled EXIF. Appen tar bort så mycket metadata som möjligt, till exempel var och när bilden togs, för att minska risken att den datan hamnar i fel händer. Det finns även fria och öppna appar som kan göra de flesta saker du förväntar av en telefon, såsom ringa, hålla koll på kontakter, sätta ett alarm, hantera filer, skicka sms och så vidare. För de sakerna, kolla efter appar som börjar med namnet Fossify. Behöver du en miniräknare ska du spana in Calculator++. Behöver du titta på bilder lokalt? Pröva Aves. Behöver du en fri och öppen kamera-app? Testa Open Camera.
Visste du förresten att litiumjonbatterier, det vill säga det som nästan alla mobiltelefoner använder nu för tiden, i regel håller längst över tid om du håller om mellan 20 till 80% batterikapacitet? Appen Healthy Battery Charging påminner dig när du behöver ladda din mobiltelefon och när du bör sluta ladda den för att batteriet ska hålla så länge som möjligt. Andra saker som kan sluka batteri är när skärmen innehåller mycket klara färger. Unlauncher förenklar mobilens utseende, vilket gör att batteriet räcker längre. Appen kan också leda till att du tittar mindre i telefonen, vilket kan spara på batteriet ytterligare. En annan sak du kan göra för att spara batteri är att gå in i mobilens inställningar och se till att så få appar som möjligt körs i bakgrunden. Även trådlösa tekniker som blåtand. Säkrast är att ha så få appar och verktyg installerade som möjligt för din säkerhet och mobilbatteri. Ibland behöver du bara skriva ner en tanke eller göra en lista för att komma ihåg någonting. Notely har ett enkelt utseende som gör precis detta. Till exempel, att planera dina inköp med en sån här app minskar risken att du köper onödiga saker när du väl handlar. Och lägger du varorna i den ordning de står i affären kan du dessutom minska tiden i butiken. Bara ett förslag. Vill du börja eller sluta med något? Kolla in Loop Habit Tracker. Appen hjälper dig med att sätta mål du vill åstadkomma. Du väljer själv om målet är något du kan svara ja eller nej på. Eller om målet ska vara mätbart, till exempel läsa x antal sidor per dag. Eller liknande. Du kan även göra så att målet innehåller en fråga, såsom har du borstat tänderna efter frukost? Som sen kan visas vid något tillfälle för att hjälpa dig att komma ihåg målet. Att ha ett enkelt mål du gör varje dag kan dessutom öka chansen att du gör andra mål som du har svårare att få till. För då ser du alla dina mål när du fyller i det första. Red Moon är ett händigt program som låter dig styra färgtemperaturen på mobilen. Det minskar att dina ögon ansträngs på kvällen och kan fungera som en påminnelse när du bör gå och lägga dig. Behöver du läsa ett pdf-dokument kan du använda Moo PDF Mini. Använder du Moo PDF Mini med e-böcker kommer appen även ihåg vilken sida du tidigare varit på. Ska du spela rollspel men saknar flersidiga tärningar rekommenderar jag Easy Dice. Precis som namnet antyder är det en enkel tärningsapp, men du har även möjlighet att blanda olika tärningar och sedan rulla dem om och om igen, vilket kan underlätta vid ovanliga tärningssystem. I regel använder jag bara den här appen om jag behöver skapa rollfigurer, spelledarpersoner eller liknande saker inför ett spelmöte, så att jag inte riskerar att mobilen blir en distraktion när jag spelar med andra. Tack för att du har tittat så här långt. Kolla gärna mitt andra klipp om gratisprogram för datorer, om du missat det. Finns det något fritt och öppet gratisprogram du vill tipsa om? Dela gärna med er i kommentarerna. Och tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Det hjälper också att fler upptäcker sådana här klipp. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.